Det är det du får av mig, mamma. Varsågod och nöja dig med det. Att du inte var alldeles avskräckt av det. Är det ett pussel? Du pusslar ihop det. Jag vet inte alls hur du gör. Jag skulle gärna vilja vara med själv och pussla det. Jag tycker det ser roligt ut. Du kan inte sätta dig och göra det, Robin. Det är du som tycker om det, vet du. Det är emotionellt. Äventyrligt människa. Är det också någonting härifrån? Från 8 år står det. Från 8, det minsta är 8 år då. Från 8 till 9, till 10, till 11, till 12. Du kan... ja. Kan använda det så länge det är över 8 år sedan. Det går jättebra. Alltså du har sett den filmen Lassie och Flora? Nej, jag har inte sett den. Men de har haft den. Ja, han har sett den. Är den bra? Det tyckte jag nog när jag var 7 år. Ja. Fast Svarta Hingsten var ju bättre. En för 59. Jag tänkte Lassie. Jag har själv en film på Lassie, men inte samma riktigt. Det med Elisabeth Taylor på. Det var den vi hade också, tror jag. Hon hade den gula klänningen och svarta håret.